Nej, Thomas Sjögren. Thomas Sjögren. Landar just nu. Rätt i han har hela 5 minuter på sig, så det är lugnt. Ja, vi såg honom göra de här fina förut, va? När han hade bakat ut dem. Ja, det är ju då... Vi går in och tittar på djupet lite grann. Vi har en lättbakad aurora, lax och hyvlade champinjoner med kräm på rostat kycklingskinn. Det måste vara det här. Där, ja. Tartar på havskräfta, ingefära, krispig jordärtskocka och torkade blåbär. Det måste ju vara den här. Det var den vi var så intresserade av. Men det måste vara blåbär som ligger där och färgar där på toppen. Nu har vi en pigensmussla i sin juice. Där, va? Kan det vara den? Ja, det är nog silverlök, lax, va? Bryst, det ser ut som en lax. Ja, det är lax under där, ja. Citron. Det är lite svårt, det är aurora laxen. Det är lite svårt att se här under alla härliga chips och garnityr och grejer. Och nu fyller han på den lilla blåmusslor måste vara som kommer där, ja, med skälkselleri och fänkål och äpple som han väljer att servera varmt då. För vi har sagt det, i de här då 5 små rätterna som ska ut så måste det ingå minst 2 varma rätter som ska fram då. Och då väljer då Thomas att stänga in den så den håller värmen i de fina små skålarna. Mm. Det är viktigt att den varma maten serveras så varm som möjligt. Och det är inte alltid helt lätt i matlagningstävlingar på grund av tidsaspekten. Det tar lång tid att lägga upp det om man är ensam och lägga i det här fallet i sig då med, tillsammans med eleven. Och det funkar alldeles utmärkt. Sen har ju då maten lite långt att vandra innan den hamnar hos juryn som ska bedöma. Och sen så analyserar de lite. Så att temperaturen kan ju variera. Så därför försöker man ju kämpa så väl man kan som... kock att hålla temperaturen. Otroligt vacker pigensmussla som kommer där som ska serveras i sin skal. Med juice, silverlök, brynt smör och citron. Mm. Spraya på lite oljevariant av något slag. Och det är 3 minuter kvar innan Thomas ska vara färdig med sin fisk och skalhuset. Det ser lugnt och kontrollerat ut. I köket till höger om oss har vi Daniel Myllen som har börjat plejta. Han har börjat plejta sina fisk och skaldjur och givetvis då David Lundqvist i kök nummer 3 håller på för fullt med sitt lamm. Så att nu är det mycket matlagning överallt. Ja, Thomas då som representerar kan man säga Göteborg faktiskt här så att vi har en... Även om han är från början från Umeå så jobbar han och bor här i Göteborg. Så han har ju lite press på sig att hålla fanan högt. Ja, jag tror faktiskt att alla har rätt hög press på sig. Det är otroligt svårt. Men vi behöver inte lägga mer press än vi gör på dem. Nej, det är otroligt svårt att ta sig till final. Bara att stå här idag och tävla i årskockfinalen är en otroligt stor bedrift. Det jobbigaste är faktiskt inte att laga maten här utan det är att vänta sen på att se vad som händer. Och runt 15:40 kommer vi alltså att kungöra vem som har vunnit årets kock 2015. Ja, Thomas då serverar till oss här, kommer servera när det är färdigt, vilket det alldeles strax är en lättbakad aurora lax, hyvlade champinjoner med kräm på rostad kycklingskinn, en tartar på havskräfta och ingefära, krispig jordärtskocka och torkade blåbär, pigensmussla i sin juice med silverlök, brynt smör och citron, blåmusslor med skälkselleri, fänkål och äpple och hackad lättgravad grill. Filmerna med rökt potatis, pepparrot och rålök. Och det har Thomas Sjögren 1 minut kvar innan han ska vara färdig. Musiken går och det innebär att då får den börja serveras och den ska gå iväg. Voilà. Ja, det flyter på väldigt bra i alla köken och om ni tittar på
de resterande kockarna så är det väldigt stort fokus. Sedan nu Daniel Engelau ligger långt fram i sin presentation. Han bygger upp den. Vi ser att Sauri Chihaya håller på med kräfterna. Hon har ju gott om tid på sig. Thomas Sjögren är färdig med sitt fiskfat. Gick ut i tid, vilket är viktigt idag. Gick ut på minuten. Vi ser lite viftande flaggor i publiken som precis viftar nu. Få fram dem så vi får se att han har lite stöd. Han har ju en rätt kvar som ska ut. En är inte slut för Thomas. Och som alltid då så visar vi upp fisk- och skaldjursfatet för lammjuryn som kan titta på det, även om inte just de betygsätter det. Men det är väl det som hela handlar om, att det är så stort intresse för nya saker och råvaror. Och det här är ju bara en enda fest för oss kockar som får njuta av allt det goda. Här kommer Robert Nilsson. Här har vi då fatet från Thomas Sjögren. En fantastiskt trevlig presentation. Vi ser hur de olika kockarna har valt olika typer av porslin och presentationsskålar och tallrikar för att få fram det bästa av maten de vill. Vi plockar ner. Aurora-laxen har jag där. Pigensmusslan är nummer tre här. Så. Och den... Pigensmusslan har varit med i många kök och ostronet likaså. Laxen är väl använd. Det som ingen valde igår var bläckfisken, sjöborren. Och ja, vad var det mer? Jag tror nog att... Det var några ingredienser som valdes bort. Så tror jag att jag fick till det faktiskt. Mm. Då ska vi se lättbakad aurora lax och hyvlade champinjoner med kräm på rostat kycklingskinn. Hur är det den tror du? Ja. Detta är en kräm som jag har gjort på. Det är lite roligt, rostat kycklingskinn. Det är lite spännande. Det är ju några stycken saker som vi har som har studsat till på när vi... Den här krämen på det rostade kycklingskinnet, väldigt tydlig smak av... Det är ju den här milda, fina kycklingsmaken. Jättegott var det. En jättestor rundör. Det blir... kombinationen med champignon och kycklingen där och det laxen är väldigt jättegott var det. Väldigt trevligt. Mild och fin men en väldigt smakrik ändå. Sen har vi tartar på havskräfta med ingefära, krispig jordärtskocka och torkade blåbär. Och det är de här blåbären som vi har undrat över, men han har ju bara använt det som ett litet fint pulver, ser vi. Det ligger ett pulver, ser man det pulvret där? Ett fint fint blåbärspulver. Också en blindtest där hade jag haft svårt att ta att det var blåbär. Nej, den har jag inte hittat. Den är väldigt... otroligt mild. Och... Fast pilgrimsmusslan, eller förlåt, havskräftan är mild. Så är den ju dominant i denna rätten. Den söta... talar jättebra, havskräftan. Den är väldigt, väldigt tydlig. Väldigt god rätt i också. Det är en grym harmoni i de här båda. Intressant. Vi ska komma ihåg att fråga Thomas sen varför valet av blåbär. För är vi säkra på att vi undrar lite grann vad den tillför? Ja, det är intressant. Vet du. En rejäl... Fast den blir väldigt vacker. Det händer ju någonting. Den här var det här är det? Ja, det är pilgrimsmusslan som han la väldigt sent, Thomas. Den är varm. Här är det smörsmak i den. Brynt smör, citron. Man upplever det som en smörsås, en beurre blanc. Det gillar man ju. Smör är gott. Perfekt kombination hela. Och perfekt tillagad. Den är ju tillagad, om vi tolkar rätt i skalet då, så att juicen från pilgrimsmusslan är det som... Och släppt ner lite grann. Sen har vi då en liten blåmussla. Stjälkselleri, fänkål, äpple. Också väldigt trevligt när det ligger så här. Med en liten gryta kan man säga. Det blir lite grann som teater där och sitta och äta på det här sättet. En liten frikassé. Vad var det här för någonting som var där? Det mjuka där. Fänkål, äpple. Det var äpplet där.
Mm. Väldigt milda, fina smaker. Mm. Det finns en linje som är väldigt tydlig här. Det är detta som kommer bli det. Jag ska inte säga det svåra, men det är det som är en stor del av jobbet som juryn håller på med. Att när det kommer så olika smakpaletter in framför dem. Anders Karlsson hade en tydlig asiatisk vinkling. Och ganska gott tid, och då får man ju liksom kanske inte låta sitt eget tyckande här, utan man måste kanske se utöver det. Och sen vill man då som kock, vill man ha en harmoniserande femrätters? Vill man ha någon som kanske ger en bredare spektra och sticker åt lite olika? Ja, här är sillen. Mm. Så det är väldigt, också nej, det är väldigt viktigt att man nollställer sig och så smakar helt, så man inte jämför med de andra på det sättet. Man måste döma maten vad man och sen så är det väl så att varje jurymedlem kommer ju konsekvent döma utifrån vad de tycker, så det blir ju rättvist oavsett då vad man kanske hamnar i slutändan. Det här är då en hackad lättgravad sill med rökt potatis, pepparrot och rålök. När vi Thomas gjorde ett potatischips här. Jättehärligt. När vi frågade Thomas om varför han tog sill, så han, vi är ju på västkusten. Ja. Det var härlig, den rökiga smaken var ju supertrevlig där. Mm. Väldigt bra rätt det också. Mm, det blir inte lätt för juryn här. Nej.